De har målats upp som huvudkonkurrenter, så då kan man ju fråga sig om det här kan beskrivas som en Judaskyss, en kiss of death, eller bara ett sätt att smitta varandra med varandras sjukdomar. Har du klarat dig från basillerna i alla fall? Det har jag gjort. Och ändå låter du där nu pussa dig på scenen. Är du inte rädd att han kanske kan spela lite basiller? Du vet, han har en fantastisk röst och jag hoppas han tycker samma om mig. Och då kände vi att vi byter lite där så får vi lite extra kraft från varandra. Jag mår bra, jag är glad. Jag är sugen på att få köra. Så det var inte ett sätt att sprida bakterier till er? Jaha, jo, jag har ju faktiskt väldigt mycket smuts. Nej. Nej, det var inte det faktiskt, men det hade varit kul om jag hade varit jättesjuk och försökt smitta ner honom.